Hallå, vad händer? Va? Martin Stenmark ska in på scenen nu ju. Ja, visst. Det är ju ditt ansvar. Är han där eller? Ja, han är typ här. Ge mig några sekunder bara så. Ja, men skynda dig. Ja. Helvete. Martin! Martin Stenmark! Nu ska vi se när han är Grönvall en natt. Är det kort eller kontant? Har du sett Martin Stenmark? Nej, men jag tror att han bor på våning 5. Hej, Anna. Martin Stenmark! Hallå, vi väntar. Vet du vart Martin Stenmark bor? Nej, men jag vet var Snöjen bor. Martin! Martin Stenmark! Jag behöver hjälp till kris. Har du sett Martin Stenmark? Han ska på scen nu. Ja. Jag ska kolla. Nu har jag gått igenom allting. Det är ett fuskbygge från början till slut. Titta på den här gardinen. Det där ska inte få hända. Och det där, du tror det är en riktig kamera. Nej du, det här, det är en fuskkamera. Tick. Tack för den här gången då, David. Ja, men tack själv. Nej. Ja, vad bra. Jaha, du, pengarna ligger där på nattisbordet. Ja, men toppen. Ja, men tack. Har du sett den här mannen? Fan, jag blir tokig. Var är Karl någonstans? Kom och lek med oss. Kom och lek med nästan. Jag kan ta nästa. Nej, kom in du. Den här bogormen är jättesnäll. Kom du bara. Men den där lilla ormen jag har i fickan här, det är faktiskt världens giftigaste. Och nu då, var det den? Martin! Martin Stenmark! Hej! Hey. Har du sett Martin Stenmark? Ja. Var? Ja, Melodifestivalen och Ladies Night. Martin! Hej Malou, har du sett Martin Stenmark? Hallå! Men vi står ju på det här. Ja. Där är du ju. Va? Du ska vara på scen nu. Ja, men fan, jag måste ha somnat. Kom, vi måste skynda oss. Han är här nu. Martin Stenmark är här nu. Hej. Hur är det med dig? Jag är lite varm. Jag måste bara ta en näskaft. Aj! Ja, det var ju. Sjukvård bakom scen. Vi har ett ormbett. Det är faktiskt världens giftigaste.